Du är välkommen att fira andakt med oss här i Kristuskyrkan. Den här tiden i kyrkoåret, det är som att vara på en resa. Du vet, resan är viktig i sig och det är också härligt att komma fram. Jag kommer ihåg när jag som barn skulle åka till sommarstugan i början av sommaren. Tåget gick klockan 7 så att vi måste stiga upp tidigt och ta taxi från Kottby till järnvägsstationen och sedan sitta på tåget några timmar till Tammerfors. Och där med buss igen, och så kom det en liten insjöbåt där vi satt 2 timmar. Och sen just där någonstans kom vi förbi en udde och där syntes någon som stod på stranden och viftade med en vit handduk. Och det var så härligt. Det var en fin resa och det var fint att komma fram. Och nu är vi i kyrkoåret, mitt i den här resan. Vi har 4 veckors vandring bakom oss och bara en vecka kvar till palmsöndagen. Och sedan kommer stilla veckan och så kommer långfredagen och påsken och allt det här underbara som händer där. Och på den vandringen är vi och vi ska se till att vi inte tappar modet. Vi ska se till att vi inte förlorar siktet eller tappar bort vår reskamrat Jesus. Vi inleder den här andra stunden med att lyssna till pianisten Silja Han som spelar Rachmaninovs prelud i C-dur. Hans Växby kommer att predika och jag heter Kaika Växby. Thank you.
Vi ber tillsammans. Jesus, tack för att vi får gå med dig på vår livsresa. Och tack för att du vill gå med oss. Tack för att vi har fått slå följe med dig och gå vidare, både i den här fastetiden och också annars i livet. Och vi ber att du välsignar våra tankar och vårt möte med dig idag, så att vi förstår hur härligt det är att ha en sådan trofast vän som du är. Herre, vi blir stilla när vi tänker på det som hände på den första påsktiden för länge sedan. Och vi ser vidden av det, vad det betyder för oss och våra liv här idag och i framtiden. Herre, vi ber om att du välsignar våra tankar och hjälper oss att vara öppna inför dig och låta dig röra vid oss här och nu. Vi ber tillsammans som du har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och vi ska lyssna till bibelläsningen. Det är två stycken och det från Gamla testamentet är hämtat från Jesaja kapitel 40. Gud säger så här: Med vem vill ni jämföra mig? Vem är min like? Säger den helige. Lyft blicken mot skyn och se. Vem har skapat allt detta? Han som mönstrar stjärnornas här och låter dem tåga fram. Han som ropar upp dem alla. Så väldig är hans makt och hans styrka att ingen av dem uteblir. Jakob, hur kan du tala så? Israel, hur kan du säga jag vandrar osedd av Herren? Min Gud tar sig inte an min sak. Har du inte förstått? Har du inte hört? Herren är en evig Gud. Han har skapat hela jorden. Han blir inte trött. Han mattas inte. Ingen pejlar djupet av hans vishet. Han ger den trötte kraft. Han ger den svage ny styrka. Unga män kan bli trötta och mattas. Ynglingar kan snava och falla. Men de som litar till Herren får ny kraft. De får vingar som örnar. De springer utan att bli trötta. Vandrar utan att mattas. Och från Matteus evangeliets 23 kapitel. Jerusalem, Jerusalem, du som dödar profeterna och stenar dem som blir sända till dig. Hur ofta har jag inte velat samla dina barn så som hönan samlar sina kycklingar under vingarna. Men ni ville inte. När jag gick på gymnasiet så hade jag en kamrat som hette Anders. Han var en sån här en idrottsman. Han spelade med i KFUMs basketlag i Nässjö. Och vi pratade lite grann och naturligtvis så pratade vi om framtiden. Han visste att jag hade tänkt söka in till Metodistkyrkans teologiska seminarium i Göteborg. Och därför så valde jag att gå på latin och grekisk linje i gymnasiet. Och han valde den gren där de samhällsvetenskapliga
ämnena fanns, för han hade tänkt sig att studera juridik i Uppsala. Ja, vi hade sedan inte någon kontakt på ganska många år. Jag tror att det gick ungefär 20 år. Så var jag på besök i Härnösand i Sverige. Och så fick jag veta att Anders var präst i Svenska kyrkan i en församling ett litet stycke in mot landet. Och så ringde jag till honom och vi kollade upp lite grann hur livet hade gått och så där. Och så sa jag till honom, hörde, då när vi gick i gymnasiet, du nämnde nog aldrig att du funderade på att bli präst. Och då sa han så här, ja men du vet hur det är. Att när vi har gått tillräckligt långt på våra egna vägar så tar vår Herre tag i hängslarna och så drar han oss tillbaka. Ja, så tror jag att det är. Vi kan hålla med Anders och konstatera att det är bra att ha hängslen. Att det finns någonting inom oss som Gud kan ta tag i och få oss tillbaka på rätta vägar. Och Paulus är ju ett bibliskt exempel på de här sakerna. Jag är säker på att Paulus kände till den här bönen i psalm 139. Det märks på allt han har skrivit att han känner Bibeln väldigt väl. Och jag tror att han hade bett det här. Rannsaka mig Gud och känn mina tankar. Pröva mig och känn min oro. Se om min väg för bort från dig och led mig på den rätta vägen, den eviga vägen. Och man kan nog säga att Gud hörde Paulus bön och på ett dramatiskt sätt drog honom i hängslena och förde in honom på den rätta vägen. Han berättar själv så här i Apostlagärningarna 26. Jag fann det vara min plikt att på allt sätt bekämpa Nazareens namn. Med fullmakt från överste prästerna satte jag många av de heliga i fängelse och när man ville döda dem röstade jag för det. När jag för den skull reste till Damaskus med överste prästernas fullmakt och på deras uppdrag fick jag under färden mitt på dagen se ett ljus som kom från himlen och omgav mig och mina reskamrater med ett sken som var starkare än solen. Vi föll alla till marken och jag hörde en röst som sade till mig på hebreiska: Saul, Saul, varför förföljer du mig? Det går dig illa om du spjärnar emot. Och jag sa: Vem är du, Herre? Och Herren svarade: Jag är Jesus, den som du förföljer. Stig upp och stå på dina ben. Jag har visat mig för dig för att utse dig till min tjänare och till vittne om vad du har sett av mig och vad du kommer att få se av mig. Han drogs tillbaka på rätta vägar. Författaren August Strindberg kände tydligen igen sig i det här. I början av sin karaktär så var han tydligt emot kristendom och all religiositet. Så till den grad att han i en domstol blev dömd för hädelse. Men så kom det ett annat skede i hans liv och han skrev pjäsen Till Damaskus. Bilden, texten ifrån Apostlagärningarna talade till honom och i den här pjäsen så ger han uttryck för att han har ändrat sig. Att hans liv har fått en annan riktning. Och lite längre fram, det här skedde på 1890-talet, och lite längre fram så skrev han så här: Gudlösheten är en tvångsföreställning pålagd som straff på alla högfärdiga dumhuvuden. Och när fritänkaren en dag upptäcker hur dum han är, då är han befriad. Och det är en nåd.
Ja, han var frimodig i sina formuleringar också efter att han hade kommit till tro. Det var en härdare som Gud hade tagit tag i hängslena och dragit tillbaka. Ja, det finns nog såna här dramatiska händelser också i vår tid. Men kanske inte så vanligt. Mera vanligt är det nog att den som har haft en barnatro eller en tonårstro liksom tappar bort den och går vilse i tillvaro. Nils Ferlin beskriver det på sitt finurliga sätt i dikten Varfota barn. Du har tappat ditt ord och din papperslapp, du barfota barn i livet. Så sitter du åter på handlarns trapp och gråter så övergivet. Vad var det för ord? Var det långt eller kort? Var det väl eller illa skrivet? Tänk efter nu förrän vi föser dig bort, du barfota barn i livet. Ja, det är nog inte alls vanligt att man slarvar bort sin barnatro och tappar lappen med Jesus på och tappar sin tonårstro. Det kommer så mycket emellan som är så viktigt. Men jag har på den senare tiden tänkt på att minst lika vanligt är det nog att man blir bestulen sin barnatro och sin tonårstro. Inte det att man vill gå bort ifrån det, men man rycks bort och säger du har fel. Och tjuven, det kan ju vara den som säger till den unge, ja, när du slutade att tro på julgubben så kunde du lika gärna tro på att Gud har skapat den här världen. Och som talar om för oss att det är naivt och inte riktigt klädsamt för en modern och upplyst människa att tro på Gud som skapare. Precis som det skulle vara lättare att tro att vi har kommit till genom en slump och mutationer. Men det kommer också tjuvar ifrån ett annat håll. Men de är lika väl tjuvar. Jag tänker på de människor som vill tala om för oss att om vi ska vara en riktig kristen så måste vi tro på att Gud skapade dagen på skapade världen på 6 dagar och sedan vilade den 7:e. Ja, tänk att ska vi tro på att Gud har skapat den här världen på mindre än 10 000 år. Att det har gått sedan han skapade den. Medan vetenskapen har funnit spår i den här världen som tyder på att det är en process som har pågått i över 4 miljarder år. Ja, jag kommer också ihåg hur jag tänkte på de sakerna när jag var tonåring. Men just på gymnasiet så hade vi en kristendomslärare som talade om för Anders och mig och de andra att Bibeln talar om att Gud har skapat den här världen. Men det står inte nödvändigtvis att det gick till på sådär på det sättet i detalj. Och det tycker jag är en väldigt bra förklaring och ett sätt att bortvisa tjuven. Eller samma tjuv kan tala om för oss, och det är speciellt män som tycker om att tala om sånt här för oss, att om du är riktigt kristen och tror på Bibeln så ska kvinnan vara underdånig mannen. Och det är nog väldigt länge sedan vi fick lära oss att kvinnan är ingen egendom. Man kan inte äga en kvinna och göra med den precis som man vill, precis som man kan äga en hund. Kvinnan är en partner som Gud har skapat för att gå sida vid sida med mannen. Sen finns det en annan typ
av tjuvar också. Och det är nog väldigt allvarligt. Man kan kalla det bitterhet eller besvikelse. Berättigad besvikelse. Kanske på en människa som vi såg upp till och räknade som en vän på trons väg. Men som sen svek oss. Och kanske ändå värre svek de kristna idealen. Och så gick vi åt skilda håll. Och mitt i alla de destruktiva tankarna och känslorna så är det lätt att tappa bort Jesus. Eller kanske rättare sagt, tappa bort sig själv. Det finns många tjuvar som vi ska akta oss för och som försöker ta bort vår tro och kanske har lyckats med det. Men vad ska vi då göra med alla de här tjuvarna från det ena eller det andra hållet? Ja, om vi har slagit in på fel väg som Paulus. Om vi själva har slavat bort Guds närvaro i våra liv. Eller om vi har blivit bestulna på vår kristna tro av en eller annan orsak. Vad ska vi göra? Ja, jag tycker vi ska göra som jag gjorde här för en liten stund sedan. Vi ska ta av oss kavajen. Och vi ska låta hängslena synas. Och se till att det som finns inom oss är synligt för Jesus Kristus. Och att det inte behöver råda någon tvivel av hans sida att du längtar efter att han ska ta tag i dina hängslen, få grepp om dig igen och komma tillbaka till den där gemenskapen som finns med honom. För han tröttas inte. Han ger inte upp. Han är en evig Gud. Vi ska snart lyssna på musiken som hänvisar till psalm nummer 231 i Psalmer och sånger. Det är den engelska poeten som har skrivit om den oändliga nåden som Gud gav. Det står så här i första versen. Oändlig nåd mig Herren gav. Och än idag mig ger. Jag kommit hem. Jag vilse var. Var blind, men nu jag ser. Och så slutar psalmen så här. Guds löften ger vår längtan svar. Som klippan är hans ord. Ej bättre sköld och skydd jag har i himmel och på jord. Thank you.
Nu ska vi be tillsammans och även om vi inte kan dela våra bekymmer och bönämnen med varandra så kan vi ändå be för varandra. Jag hade igår ett samtal till Moskva till min underbara pastor Ludmila och hon satt hemma och jag satt hemma hos mig och hon hade många bekymmer. Och så skulle vi be tillsammans och hon var först på ryska och sen när jag skulle be så började en borrning där i hennes hus. Och den tog länge och länge och länge. Och så måste vi sluta. Och så skrev jag till henne efteråt med detsamma. Att det här och det här och det här ville jag be för dig. Och jag kommer att fortsätta med det. Och jag skulle vilja säga samma sak till dig. Det som är på ditt hjärta. Det som tynger dig. Det som du är oroad över. Vi ska be för det. Och Jesus som är vår färdkamrat på den här resan. Också under fastetiden. Det är han som ser till att vi klarar oss. Och det är fint. Det är väldigt tryggt att göra det. Så låt oss be tillsammans. Tack kära Jesus att du känner oss alla. Och du vet precis vilka tankar och behov och bördor vi har på våra hjärtan. Tack för att du vet om allt det. Och att du bryr dig om det som händer i våra liv. Och nu vill vi här tillsammans lämna alla dessa saker, alla dessa bönämnen åt dig i trygg förvissning om att du tar hand om dem. Herre, vad det än är så vet vi att du är kapabel att göra något åt det. Och så ber vi också för vårt samhälle. Vi ber för den här pandemin som har plågat människor en lång tid. Och vi ber att den ska försvinna så småningom. Och så ber vi för sådana människor som känner oro och ängslan och ensamhet på grund av isolering. Herre, hjälp oss att ta hand om varandra. Och vi ber också för vår regering, riksdag, landets president. Herre, hjälp dem alla att fatta goda beslut. Och hjälp dem att inte bli sårade över anklagelsen som också kommer. Herre, skydda dem. Och så tackar vi dig för att vi nu får gå in i en ny vecka. En ny vecka här i vårt kyrkår och i vår fastetid. Herre, kom med oss. Vi tar dig med. Amen. Nästa söndag så blir det också en streamad andakt härifrån Kristuskyrkan. Och det är pastor Nils Gustav Salin som ska tala om Jesaja. Och så avslutar vi med att ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig. Och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och nu ska vi lyssna till musiken och det är Debussyn, Dö arabesk, som Silja kommer att spela.